På sin Instagram delar Forsblom gärna med sig av inblickar i sitt familjeliv då och då när hon inte arbetar. Där får tittarna bland annat se vad Maria hittar på bakom kulisserna i Nyhetsmorgon, men även upptåg med sin familj. Och det är just kring det sistnämnda som Forsblom har väckt uppståndelse. Nyligen delade Maria med sig av ett bildspel på sin lilla syster, som fått många tittarnas hjärtan att smälta. På lilla systern Kristins födelsedag skriver stjärnan varmt om deras relation. Grattis Kristin på födelsedagen. Du är en sån som man blir glad av att bara tänka på. Lillos mig som har fått vara din stora syster i 35 år, skriver Maria Forsblom på sin Instagram. Och likheten mellan de två systrarna går inte tittarna obemärkt förbi. I kommentarsfältet är det många som skriver varmt om hur fina de är tillsammans. Ert fina leende av er mor. Ni är henne lik, skriver en person. Ni är så snygga, skriver en annan. Vilka sötnosar, skriver en tredje.